Hallå, hallå, gott folk. Tjenare. Det är så jävla soligt här inne så de har pennat att posa de här googlarna här, om man säger va. Sitter här och gör ingenting. Och det är ett jävla jobb bara det att inte göra någonting. Det ska ni prova på att göra någon gång tycker jag. Ja, gott folk, idag är det valborgsmässoafton. Tror jag det i alla fall. Och hur som helst så det är fint väder ute, solen skiner och jag skiner i kapp med solen. Bättre kan det inte bli, eller hur? Nej, precis. Hoppas ni har det bra i sugen allihopa. Och som ni såg så tog jag väck den här videon som jag hade tagit fel person på och gjorde om den och gjorde rätt. Och det var lätt som en plätt. Och då kom det en skvätt. Och den var inte lätt. Jag kom från ett och ett. Ja, det var dagens rim. Det kom i stim. Med hans strömmer, den peta sillen. Man ska säga att ni glömmer inte på torsdag nu, klockan 12. Så ska jag och Morgan Ros. Det är Morgan som håller i det och jag ska medverka i lunchklubben där. Och då kommer vi ha en ny gäst som aldrig varit med på det faktiskt någon gång. Han är en följare på min kanal. Han är en väldigt trevlig och eminent person faktiskt. Jättefin kille är det. Det är en man alltså, ja. Och han ska komma hem till mig här så vi ska sitta här i min studio på så här, mitt kontor här och spela in eller vara med och delta i morgons live där. Och det ska handla om musik, gott folk. Mycket musik. Och han, den här personen, och han är fantastiskt insatt och kunnig mycket med musik. Och bland annat, han är väldigt duktig på barngolf och har på med barngolf i många, många herrans år. Så jag tror att det blir en liten blandad kompott. Och det ska bli väldigt roligt tycker jag. Faktiskt ska det bli jättekul. Jag ser fram emot det. Så att glöm inte av det. Notera i almanackan och påminner er till mobiltelefonen att det plingar till klockan 11:45 ungefär. Så 10:12, för vi kör 12. Men vi har ju alltid några minuter innan och snackar igenom och så vidare innan vi kör igång. Så jag vill bara påminna om det. Så varmt välkomna då. Jag får se om jag kanske kör en liten live ikväll. Jag vet inte riktigt huruvida det blir så. Jag vet inte det, men vi får se. Jag känner för att göra det faktiskt. För det är väl som det brukar vara på tv. Det är ingenting. Det är bara skit allting. Det är ju inga vettiga program. Tänk om de kunde ha haft lite mer naturprogram och sånt som folk tycker om att titta på. Tänk om de kunde göra det lite mer än vad de gör. Det är bara jävla Wahlgren och Wahlgren och Wahlgren och Pernilla Wahlgren och fan hennes moster. Det är så jävla uttjatat alltså. Och det här med hans hörna, vad heter han nu? Inte Hylands hörna utan den andra snubben. Han har ju sådana här jävla idiotprogram också nu med massa masker och skit de håller på med. Jag fattar inte att de kan lägga pengar på sån jävla skit alltså. Det stör mig något in i helvete alltså. Det är våra pengar. Vi tvingas betala det här jävla dyngan också. Antingen vi vill eller inte så får vi betala. Om inte vi tittar på skiten. Det är det som är så jävla sjukt. Ha? Ja, det är fruktansvärt. Alltså, vi rena jävla Stasi-metoderna tycker jag. Det här med Sveriges Television och sparka ut den här jävla ledningen som är där och gör riktiga program som folk kan få njuta och ha trevligt utav. Naturprogram och sånt, det går ju alltid hem i stugorna. Alltid. Personligen tycker jag det är väldigt fint med naturprogram, även om det kan vara rått ibland att se när djuren dödar varandra så avskyr jag på att vända bort huvudet ibland och orka inte se det. Men det är naturens gång, det är ju så mina vänner, äta eller äta, det gör ju vi också. Vi dödar kor och grisar och gud allt för att vi ska få mat. Det är som det är bara, det är inget att diskutera, det är bara att gilla läget. Och djuren gör ju inte det för att de ska vara elaka, de gör ju på sin överlevnads skull. Det är ju bara så. Mm.
Jag tänker på det här ibland när man ser de här kosläppen, när de släpper ut kossorna och de har varit inlåsta hela vintern i sina bås i laggårdarna. Och när de släpper ut dem då, alltså det är ju en sån fröjd för ögat att se. Man skrattar ju så jävla gott alltså. Och det är så härligt att se de här ystra skutterna sparkar och brummande och bölande och... Det finns väl ingen roligare att titta på det glada kossor som får komma ut och känna gräsen med klövarna och äta och må gott och vara ute i värmen, va? Fy fan vad glad jag blir när jag ser det. Jag blir så himla glad alltså. Ja, men det är synd att lantbruken de lägger ner mer och mer. Det lönar sig tydligen inte för dem som driver lantbruk och jag tycker det är för jävligt alltså. Fy fan, det är stor skam tycker jag. Det är väl det här förbannade EU och skit och bränslepriser och gödningspriser och allt för det så de inte har råd att driva sitt företag. Det är jävla med stor skandal tycker jag. Tänk när jag var liten då, när jag var fosterbarn i Skåne där vi åkte i hölassen, vi var med hö och plocka potäter och röda beter, inte minst då foderbeter, sockerbeter. Ja, det är fina minnen man har därifrån när jag bodde där. Allt var inte glamoröst där när jag bodde där. Minns jag det ska jag ha klart för det, men just den här biten var det väldigt fint. Och de hade en häst som hette Laban. Och den hästen är 70 år som blev mitt lilla skötebarn. Jag tog ut honom och satte han på åken och inte satte han. Fick gå dit själv, fattar du väl? Men jag gick ut med honom i alla fall och... Satte en pinne i marken och fick han vara där och gå runt där va? Och sen hämtade jag honom och tog in honom i spiltan på kvällen och sen jag gav han mat och jag ryckte honom och ja, vi var sådana kompisar. Men tyvärr så fick de för sig att de skulle ta väck honom och jag var så ledsen. Jag var så ledsen. Gud vad ledsen jag var. Och det gör ont i mig än idag när jag tänker på det faktiskt. Det är bara så. Samma när de hade ihjäl hönorna då, skulle nacka hönorna med yxa. Fy fan vad vidrigt alltså. Jag kan inte se det, bara jag kan inte tänka mig det. Det är så fruktansvärt att se, jag ser de här fabrikerna när hönorna går, de är så tätt in på varandra så de kan knappt inte röra sig. Och alla kycklingar och allting, vilket jävla, vad hemskt att de får lov att göra så här. Höns och tuppar och allt på det, de ska gå fritt ute. Sprätta och peta och hålla på och göra det de känner för. De ska inte vara i några jävla burar eller inhägnade eller så tätt så de inte kan röra sig. Det är jävla djurplågeri alltihop. Fy fan, man skulle bojkotta och köpa den här jävla kycklingen egentligen. Det är så vidrigt så man mår dåligt när man ser det. Och på tv när de visar det ibland då, stackars djur alltså. Ja, det finns mycket hemskheter i det här samhället. För att inte tala om halalslakt. Det skulle ju förbjudas över hela världen. Det skulle aldrig få lov att förekomma. Whatever det finns någonstans. Det skulle aldrig få lov att förekomma halalslakt tycker jag. Jag kan inte förstå hur människan kan bli så grym och så elak. För det är väl något av det grymmaste sättet att ha livet ett djur. Fy fan, säger jag bara. Jag önskar att inte det får förekomma i Sverige, men det gör det ju tyvärr. Tyvärr är det så. Men, ja. Människan är ond, alltså är många gånger, både medvetet och omedvetet faktiskt. Det är så, det finns olika typer av människor. Men jag säger skål, det är ju valbar skål och en trevlig fortsatt helg. Så ja, får vi fortsätta se vad dagen har sig sköter det. Händer det inte så jävla mycket. Jag ska inte göra något speciellt idag utan... Jag gjorde mitt igår, jag var så nöjd med det. Jag träffade Mikael och Stefan och Linda och han heter Marcus, inte minst. Ja, det var jättekul, det var verkligen roligt. Det var en höjdare kväll. Och eftermiddag ska jag säga. Det får vi göra om snart igen hoppas jag. Men okej, jag ska inte tjata hubbet över mer utan ni får ha det så bra allihopa. Ha en fortsatt trevlig valborg. Så hörs och ses vi. Tjingeling.